Gående og velkommen til Fodvarpet. Vi et synte fyrr enn vanlet. Vanlet til vi tjokken at høstig hjertet har plevet bra, så sånn er det. Men det som hendte i siste vi gikk var at jeg bor ifra til Øltekken som lortet. Jeg kapper ikke for å stekke nå i samband med landstidsene som kom her i Nations League. Men det var ikke helt rett, så vi vil hava dyster höstar för att å lägger det så att vi måste bryta schema och knalla lite syndro och komma ut nu här kvällt mega kvällt du att ja säger det typiskt vi skulle ha färdra att det kanske inte lätt jag när vi typiskt nu så ja tror jag vi kvällt och inte i morgon. Men annars så också är att vi vill ganska alltid sådana dagen till att Disney vill ha, ska man säga, sträckter iver så flera dagar här. Samstundet som lägerkvalitet tar är det ju Champions League-finalen som är att skra. Och än är det inte så stor i Kristianskud, ja, vi får täcka tandkampen upp. Det har alltid inte vi får göra. Men sådana dagen, sätna par av kvalitet, så är vi åter. Och annars rönt vi att sända Beinleis sust. Och det ligger, jag vet inte akkurat hur jag hukte, men det var okej. Och det var inte dummast eller något sådant. Så det var väl last vi röjna att göra framöver. Det är vi färre beinleis till, eller sända beinleis till kappen. Och sen är det sådana där i Disney som har förrän skänt lite ner. Så visst man ska så fiskla, täcka upp och så få upplådat allt det där. Så täckte öjlänga tog och tog flera till konferen. Sånk. Så vi färgerar det här framme i Brovant till att det blir beinleis. Och mest sannolikt omlaj 8-tugna. Ja. Men annars, lät oss få lagt låg av omfär som var här framman undan. Vi hade ett omfär här i Mysk. Särskilt att det ursligt var äckligt raskande Ape vinner i Gundadal mot B60. Det var lycka som kjøttje hese vikna. Men det vi pleier å gjøre, og gjøre det som det, vi tykker etter ursler lykke etter, så tykker vi etter hvordan vi skal drønne det våre, og hva vant av mal vi er, og vi fører vi er. Så at vi får fornemmelse av om vi halter sikrene av å være, skal man si, oppeborene, eller ikke. Og ja, så ser man de her skalene så i, og siffrene er altså 1-4, så den greier seg, malrønner, 11-16, og vant av mål, 2,4. Og til de som kanskje ikke har lyst til å fyre, så er det altså heimelig først at du tøyner at det ikke er maler under vant av mål, og ursler ikke å fyre leisene. HB 0-2, Vester 3-0, maler under 28-0, og det er nektamester som er, altså HB som heimelig her, nektamester. Så det har haft nekvar malrönter. Och malrönter är alltså det att det har rönt ett mal. Någon skåt, hett eller vad det är. Det räcker mal som gör att de flesta färger fram vid. Och här är vanta mal. 3,5 och 0. 3,7. Så här är en grejer månader av tog. Och vid 8,7. Ebestrejmor 0,1. Malrönter 16,0. Här visar sig att vid 8,7 har haft där flera malrönterna. Och vanta mal 1,36. Og 0,5. Vi skal etter løy som er nå her. Ja, vi hadde så tølen som stand her, men jeg må lage etter ikke at jeg tør det liv. Og så kommer vi til det store kjøttet Hesavikene, B60 AB, 1-2, malrønter, 0-16, vant av mal, 1-21, 0-3-4. Vi synes at AB har haft nekk flere malrønter, altså B60-0, og AB har haft 16, men viri av malrönten som AB kan säga, alltså stötten och sin avslutning där har haft, har inte varit så stor i mån till B6-rätt. Men till känd och sutt så är det där som får andra botten mal är oftare än måste vi ta vinna. Här så gör vi det att vi väntar mal av B6 och ligger framman fyra. Och så är det stort distrin i norra gutten, och det var en enkla jaun och dyster, men vi känner att man inte är värd. Det stinnar av lije och hittar vi att jag ursligt kör 0-0 mål runt 98 och hattar kanske pura ja. Men vanta mål 1-0-20-0-6-3. Och efter första fyrkav i år har vi varit 18-4.
tog parametren kan man säga. Och det är väl heller inte ivast då att Avojkan har hatt och kan man säga månande flera goar chanser och lava haver ena byrja vi och kicksar ju i världen ut så här. Och alltså man har mått mal nummer 20 så innan och så haver han en tvär hettar som det samma kunde vara farande in så att ultra time tålen här så passar det någorlunda vid det som man sa via en distan för fram. Man har ofta en avsönt en tendens som inte fyllt gör det väl vid. Man glömmer och kastar över kostar show ju ut och sådär. Men ja. Och som kanske Eisen Sucha och det som Eisen Sucha och sån här vantamal att det är forskjelliga. Det är flesta för dem helt till att det där som i mån till hacktölen är röntnar av malet. Att det är flesta för dem så är det att det är Line som vinna. Kanske här som för dem kommer att säga att det är Jonker undantöka. Så men det är helt det som händer. Och det hände inte så öjligen jag var toppskyttarlistan om hette omfärre. Onger av Taimon ska man säga främst fingerbottenkassan. Så jag fick till där trodde jag av oss här själv vattnar vid Edleve och Paul Kleskar vid Nudje och Ola Bara som vi åtta tar möttes ju här och till Jönsson var aldrig distan så var det inte att skåra. Stefan Rasalvich fick hellre inte. Han ligger så tjejmalen framvis. Jonas Bjarstallikoy, hellre inte 6 mal. Sebastian Lau, 5 mal. Hellre inte Prybulski, 6 mal. Hellre inte. Och så är det Augustin Marcisco. Han skårar. Och han skårar 7 mal i motor på 6 mal. Så har han varit ett mal som talte otroliga nek. Han skårar så sista omfär. Klemda Andersson Olsen skårar i Eisne. 3 mal i 4-1-sikten mot Skala. Och Brian Jakobsen Jauna i mot AB Gundadal i motor. Ape. Och målstyrslistan till högre här är Sölv Vattnamar framvis främst, 15 mal upplägg. Och så är det Ola Barason, 13, Adner Fredersberg, 12, Jonas Bjarstalli, 12, Podla Kleskar, 11, Stefan Ratsalvis, 9, Marius Kalind, 9. Och han hejer ett upplägg till Marcisco, till 2 kjolmal. Han är helt inåt på 6000 och i högre till Ape. Och knallar en ball fram emot min här Marcisco renner värjeläkaren av och skårar. Så han Lind är man var vi så säga att han har varit en fankor för AB. Och så är det andra han säger han var så inte vi sust men han ligger så 8. Och så är det Barur Jekvason Hansen och han har 8 mal upplägg men här kan helst säga här är bär upplägg han har 8 upplägg och gäller här till Kappings. Och så Andreas Lav och sen 8 mal upplägg. Och så kommer vi till Eisenjärn fastan tostad av haft. Det är till att vikulig, kvar kommer av vikulig hesefär. Och här såg jag vid malvärje Mattias Rosenhörn. Kvar och köpensle 241 och han är fastad tostad här. Och högre backor, Max Bo Mikkelsen, KU 222, Myverje Heine Vanstel, 206, Myverje Gunnar Vattnämmar, och han är 245, vinsterbacker Daniel Johansson, 241, Värjekänder Myvadlaläkare, Danny Söjle, och heter Fyste Fyrtan, är avvikelinon, Könstad, och centrala Myvadlare, Arjus Samuelsson, han är Värjär 4, 238, centrala Myvadlare, Danny Pavlovic, 247, han är Värjär ofta, Högervangor Adrian Stinsen, 24, han reiser vi fyr, och Augustin Marsico, det är fyrste fyr, han är av Vigelinon, och det samma ständig vinstervangor, annars bättre känd som vinsterbackor, Pat Kibanes, annars är 225. Och hackskåre, helt är du har suttit, det är Heine Vanstel vid 206. Ja, hatt är vikliga och jag kan se att en försäte är instans som ger sig här eller samlar datan till tölne. Så vi får att han har marriott här. Och så är det jag oss, bolt.f som utrande 4-3-3 lagkipan sätter till spelaren som har skårat flest steg, sambart, instat
så är det här som kommer att lie. Så här är alla känslor väck. Här är bara kult töl. Nå, men så kommer vi till disten där som vill börja höstdagen och frysdagen och lejardagen. Så jag kommer en ivlig i SR Tyskbundsstand och i Sättnäs så får det. Men så kommer vi till att vi har guida tippa. Och du kan inte mildt sagt anskjält. Vi tippar inte till Jakobsen. Sysen. Öjligt illa, men vi tycker på att det är så fel. För det är ordentligt gott. Vi sitter dessen här. Och det är Bjartotrush, NSOI. Här har vi sett en kross. Och ja, trobel dessen. Man som sett den omvända dessen. Hinn dessen där spaltmattekorna är nere till år. Ta er till Ronavuk. Här är Bjartotrush vinner. Men jag har alltid att NSOI ser bättre ut nu. Och kanske Bjartotrush ligger att synte fana. Men jag vant i att det rejsas i atter. Och så kan anker också att Bjartotrush för allt i världen ska häva. Trus i brorastisten är Rocknäsen vid det att det är också. Men NSOI kan vara hala ner att det om så är att Bjartotrush vinner så inte ser. Och tilldömes skala vinner så inte som vi kommer till. Inte att den har hänt. Så att jag tycker att här som minimum färgen har tofter och också att jaunläkaren är väl det som vi minsta läge skulle häva. Men det är vidare vi kör för att det här också, men det är så att vi kan gå ut från. Men tippen är alltså en jaunläkare. Och så kommer vi till Nordsjö Västra skala. Och heter attra en av snär så täcker sig fyra linjer som vi igång till nu heter det som lite att de sista fyra platsen av tabellen så att det här värda attra inte spook i skala kan under öllen om så inte täppande det snär och till sjunde samma när det samma vi åt att tro sjön. Det som kan hända här till sjunde till är att ska alla täpper till som det sitter i mån till det som är tippa till att ett del till Nordsjö Väster och Nordsjö Väster ligger ju i snudgestegen här och det som tar kunde göra om så är det ska alla bli åttotrus täppa sina dyster eller att täppa sina dyster ja men så värdas inte långt ner till det är två tjejliga plåsarna och vi kunde lycka hitta att stiatalene som hon är och i mån till hälsa på dessen här. Och så såg jag vid alltså här är allvaran är väl gingen upp för Bjartotrush och skala. Vi såg jag bär en linje lite av fem stegen kvar. Och man för det här är så självande Nordsjö Väster vid Nordsjö till så fyra sig upp här. Men så är det så vid tölvstegen här till så att det är en kamp att äga att få ett här nere och i testströje. Så att detta vikeskifte för detta ströj i botten det är äggvilliga avgörande för Bjartotrush och skala att ta få några borster ur. Ja, så får vi till lycka som tippningen som framåt här. Alltså vi blir samt rum, Bjartotrush och så här har vi tippat en jallag och jag vill ändra mot skala. Jag tippar ett ettal till Nordsjö Väster. Och så är det KOI Epstremer. Nu svukte KOI med för första fyra år i mån till tippingarna. Simpelt en tog jag att spela en jallag mot Virginia. Och jag tippar ett tvättal. Men det kanske KOI ska vara glad för det. Det ska vara glad för jallagen tog jag. Virginia går värre. Och i mån till Malmöläkar bättre. Det var lydigast. Så här kommer så att KOI ligger 8, möter en extrema lig som ligger så dejliga väl 4 i kappingen här till, må jag säga. Men jag tycker att hessen biten för extrema värld och stora är att svölja. Och inte tog vi skulle minna det kan ha att extrema vann med andra mot Virginia Göte och då fick jag en jaunläge mot Happy Hound. Så det är inte helt omöjligt, men jag hade att KOI har fått lite dipp kan man säga och mot Virginia så tycker vi att här vinna handen här distan mot Upstream. Tog ett ettal här. Och så kommer vi till B6 och
Haben ser ut til at Hab er finnes en lytte vent ut av seg, så vunnet der siste tvær distner. Og besekstet ved Jan Ordian klokkere mot AP til en distner som ja, et liv som skal spille vi i toppen skal vinne, og særlig av heimavetlet, men kjørte der ikke. Og var ikke særlig sannførende og i leitje noen iverhøver at man taper, men vi verker man være øyelig åhøpende taper fotballsister, men det var ikke det var ikke tilfellet i sånn distner. Det var for slapper. Jeg vet ikke om det var noe galt, og vi hørte noen skilt at han hatt at man har tidsi det for give at man vinner av AP, og kanskje særlig at han har rådje som har vært ute i Arjun, at man kanskje hokset den tanken at AP er klar ikke savna som hendet distner, og tog vi det lagt. Men det ble det ikke, og ja, jeg husker, altså, nå så vi godt nok vantet mål, men jeg husker at jeg satt ikke vi tar kjensel at AP ikke er oppe på siden, så jeg faktisk husker at jeg hørte det faktisk, ja? Og at vantet mål sier noe annet. Men tippet ikke noe i hessene listen her, jeg tippet et tveitelt, simpelt enn ut fra to uttrykken som seks er i heie, og i hessene listen mot AP, i mån til at Hapi hever åksvegna finnes ikke fædre rette enda noen ser det ut til, men annars at er en grann oppgjør en jaunlag vil det eisen være nok så typisk det at kunne fortestå. Så kan man eisen karaktere hendet distin som distin om trea plasset. Til fyrsta plasset er bare en fel om tils og fær, ja, til nok lyd i hva stod i. Men med vurdjeng så fyrt litt, det litt jeg nægge fremme for det, klart, men det ber til til ödlis linje kommer att mötas flera fyrer och i kappen. Men lät oss bara säga att det här är alltså distrin om trea plats i fyrbetsugosser. Och här vill jag så tippa ett tvejtel, alltså HAP-vinner. Sista distrin, Vojtjinger mot AP. Ett ettel, också bara AP och allt detta försälja. Och hatten är för Taimon spelaren som har varit om på AP nu. I mån till allt det här kittet som har varit rundan om där. Så det blir helt fantastiskt att men nu tycker vi att det att få Super Binary Journey att det kommer spännande mot Vojtjinger och Vojtjinger som nämnt framan ontan har domas i ena för mot Upstream och Heimavalle och där är ju avvärare till AP är inte bara att walk over Mair och AP ligger väl för eller Astia talen i mot bara för nog fav om vi kan så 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 det ordentligt gott ut ja AP. Så att att det här och hvis vi lukka att det bara för att stiga talna och om vi tittar är att 3 och 4 alltså HAP och jag tror ju 4 att det är som 6 och HAP ja där har alltså bägge linjen har Lujan stig så här hooks ju att han kampen är om 3 platsen och så såg jag själv vilket Epstein repaint att för vi säger Jan stig. Det är inte den stora månen säger jag nu inte själv vill till den. Vi också att Epstreamer borde jag kajer inte lätt i Epstreamer. Annars kommer man några dister som är det till att vinna. Och Samson som är sexed för att möta den bättre linjen som där har haft den också troligt vid att göra något vi. Så att det kan gott vara, alltså inte den här stedet kan gott vara bröjda sig lite sin tid tar vi att komma lite sin tid långt fram och i kappingarna. Så det är väldigt spännande att vi är sådana här. Ja. Men så är det att nu får jag inte skriva till att det är distner som stannar här. Vi ser att kvinnor slappnar vi här. Ja, och vi ser att kvinnor här i Haben och Sjöväster lägger den klockan 14. B6-tid och TPFs Sora i Röjn. Sån är den klockan 12.15. Vojtjinger upp i Skala. Sån är den klockan 14. KUNSOI, sån är den klockan 15. Så är det männer, och här ska ni inte ha en flera dator. Så Danon är det bara två, men här är flera listor. Här är först, Vujtjinger AP, höstdagen klockan 15. B8-drys-NSOI, höstdagen klockan 18. Så är man möjlig att sitta två listor, fantastiskt. B6-drys-AP, frutjadagen klockan 18. KUI-EP-streamer, frutjadagen klockan 19. Och noll tjej väster och skala och i en drama och i Sörvaje lägger det in klockan 15. Så är det här vid stetsen. Nu kommer han att han hälsar distnare. Nu säger det sista, nu är stäcken. Och jag har fortalt mig det i öjret att vi var i Göte. Lycka mycket och jag tror jag checkar det.
Men ta onkel Lunda firmar, oj jag ska fiska, det visste jag. Det visste jag det skulle vara hösta ändla fire. Men nu är en länge stäcke grunta av landslige. Och ja, och för dig som inte är så öjlig av hur i landslivsfotboll så är det en öjlig läng pausa på jätte till det. Och som jag sa, där lokala hetsnar släpper igång det. Och det snar kommer här. Och här är vi, alltså, lejer den 18 juni är bestrejmer Vujtjengur. Och så 19 juni NSU i Hapen. Och sådana dagen, ja 19, 60 KU. Och så är spårningen om 60 kan ha människor som inte att kunna färre geva KU i en skarpbank enk. Det har vi så bo i efter och sådär. Så att det sådana dagen 19 ska alla bli 8 trus. En bottgusar, men det är sådana där synder av Henke där kusen. Ursliga, nej, det är vi startade och öjliga tydningar mycket, men det kan sådja bättre ut i öronen av hessen linjen. Ett eller lycka skit ut av barn och ta i hessen mötas att han har landsinstitutionen. Och så är det att det är 0-tje i väster och AP. Att det är lycka som det som är för framman. Men som sagt, det är här vi landslinjen och allt detta försälja till nu och det är ganska intressant att några av det kan ha varit och hukt och checka av kvad och kossa vi och hur spelar och hur ute i landslig och till som följer till några nögt folk och några missnögt folk och så är. Men tack om vi så tackar för att vi tar landslig när nu färre är att narskas. Men som det såg jag här kvar är det uttäckning och jag också är mer till skrannet här som är uppe i högra hjörnet. Alltså just nu är det 4 juni, Torskaland följer. 10 juni förra Luxemburg, 11 juni förra Litava och 14 juni Luxemburg förra. Så spårningen, kvad rocknar vi? Vantar vi där förra för att få en ögon stip och styr hessen ner till distans och komma? I själva rocknar vi att vi rockar, att vi rockar hänta. Men jag också att vi kunde ganska vänt att det till det och en ärarsänting så ganska vittgörst landslig i större mån. Om möjligt, hvis vi tar in live så ganska analysera anker av landslisten. Och särskilt om vi får lov att bruka myndigheter till trobladgen tror jag att er emot landskapet som alltid dömes. Hvis vi hade släppt att brukt myndigheter som vi upptäckte på en sån där så att vi kunde tycka anker på sjur, anker mal, anker stöver och prova att analysera det, men det här får alltså slöj till. Men det var helst just det i landslinjen om det här är Mara Milter och i så måte. Ja, det måste finna det, men man kan alltid snacka om det här så finns lite. Det här blir väl till. Och ett annat som jag kanske nog här, det gänger mot ändan som vi har vuxit med Jerry Fodor. Det är sånt här, att vi, nu har vi rönt av era bynlajes och det här var sina öjlande bynlajer. Men det som så också framöver, hvis vi kunde få oss första tygnar och så är det möjligt att ha vad heter, jag vet inte om man kan kalla det checkroom eller något liknande, man kan spela spurningar eller man kan komma med några rimmärkning om, ja, som regel det som vi får på att göra. Så det här är väl det nästa som vi får inte mer kött på. Så finns det, nu heter det en mat jag kött på, men jag också är att man kan få de som inte har lust annars att få TV och det är så möjligt att sända dessa spårningar in hvis det är, om man inte är så till beinleis så kan man täga där fram och sånt. Men det som är min dröm det är att man kan sitta här och så har man säkert upp att flera knappar att skulle finna det och det är också invecklat, jag vet inte, men då är det. Ska man finna det så det kan vara live så kan man vimmerska det som vi sagt det var också vi här eller vimmerska till en landslivsuttryck eller skulle Per stand for Paul och alla måste välja man kan diskutera det eller det är mer lokalt ting men ja i verkligheten kan man säga att anki är för störst och anki är för smått det är tanken som vi tar nu till vi för att vi börjar till det ändå så har vi det gått så bättre om utgärna inte alltid det kan man ha mening om men det är sådär att det ska vara fyrbis och jag är inte så bunden av att är nöjaktigt på samma sätt att det blir jag inte dampade visst det ska vara nöjaktigt allt det samma men några ting gänga så att det är stöjning för att det kan hitta att det tog att det intresserar ut som vi pratar om här men det är inte samma som att ting inte kunde bröjtas
Så tar vi det nästa och nämnde det börjar vi. Vi drar efter sunne dagen till. Nu får vi knappt gå att vi får köra en bättre omväg till att nu är det snär måste man köra för lite nu då så att och tar vi så ut av sunne där sidan först. Här ja. Vad är ordet? Jag har mest bo in lägger det stod jag det ju vet. Men Champions League finalen är ju här och där var det. Jag vet inte hur du nog mig. Det är ju nu inte. Alltså jag älskar Real Madrid. Og partvis Liverpool, så har vi lett å vana at det beste livet, at det noen vinner. Men jeg tipper på en måte, Real Madrid, det var ikke god. Ja, Liverpool der, og jeg synes, kan man si at slittner? Ja, jeg halte man kan godt si at det. Er det noe med enda annet, og etter, så. Og Real Madrid, det klassalig, så fylls litt. Så det vi husker i Champions League, det at Ød snakker om Liverpool, City, Chelsea, det det man snakker om, så. Real Madrid har varit helt fantastiska goer. En avdrag så att det har varit oj på sig någon, men det är ingen en klar upp under fyra. Det har alltid slått upp att man har varit så att vi har för att få en lycknad list. Ingen vet. Spännande värld och vi ser just söndag. Tack för ditt.